Jason. Tjena mors allihopa! Ska du säga hej Katarina? Nej! Vad ska vi göra idag Jason? Vi ska göra piglinläsk. Många av er tyckte då om när Jason testade på kalippoläsk. Du tyckte det var gott, eller hur? Ja. Katarina, tyckte du kalippoläsk var gott? Tack. Ja, hon vill bara ha en piglin här. Vad är piglin för smak Jason? Tuttifrutti. Det är många som tror att piglin är päronsmak. Men jag tror ärligt talat att Katarina, hon kommer inte kunna hålla sig så det är lika bra att vi ger henne en piglin, eller hur? Ja. Ge den till syra. Vad säger man då Katarina? Hej. Varsågod. Ja, vad gulligt. Så vad är det vi ska göra då idag, Jason? Vi ska göra kalippoläsk. Nej. Det gjorde vi i förra avsnittet. Vad ska vi göra i det här avsnittet? Piglinläsk. Precis. Här har vi då 4 stycken piglin som vi ska mosa, krossa med gaffel så det blir smält. Vad ska vi göra med piglin sen då, Jason, när den är smält? Nej, vi ska inte riktigt dricka den, vi ska hälla hit i den här. Sen tillsätter vi lite vatten och sen kolsyrar vi. Och se om det blir tuttifruttiläsk, piglinläsk. Ja, precis. Tycker du om piglin? Ja. Ja, tycker du om piglin, Jason? Ja. Ja, det är fint där. Så vad säger vi nu då? Så nu kör vi! Jason! Nu måste vi mosa piglinen så det smälter. Precis. Det blir inte så gott om det är liksom kalipp eller piglin. Jag säger också kalipp, men piglinbitar i glas. Det är läsken blir inte så jättegott. Jag kan hjälpa dig. Du kan börja mosa med en gaffel om du vill. Katarina, då smakar gott? Ja. Vill du också vara med och mosa lite, Katarina? Ja. Så, och så får vi flytta Katarina lite närmare här. Kom, Katarina. Nu måste vi mosa här. Då tar du den här. Vi ska mosa. Vad mosar du? Men det här ser ut som slime. Ja, lite så här slush slime. Men jag tror bara att det räcker nu. Så det vi ska göra är att vi ska hälla i den här. Så Jason, kan du hålla in den här tratten i burken? Och så tappa den. Burken. Nu kommer du pigga in här. Oj! Oj. Men som ni ser, det här är ganska tjockt. Så vi tänkte att vi blandar ut med lite vatten här. För det gjorde vi inte sist när vi körde kalippoläsk. Så blandade vi inte med så mycket vatten. Det var väldigt tjockt. Så jag tror det här kommer bli bra. Sådär. Och som ni kan se här då, alltså det ser ju väldigt aptitligt ut måste jag säga. Men nu måste vi skaka här, kan ni hjälpa mig? Skaka hårt. Så ja. Nu räcker nog. Nu tror jag mig att det räcker. Så vi tar fram SodaStreamern här. Och som ni kan se, alltså det ser jättegott ut, eller hur? Ja. Då öppnar vi upp här. Man kan köra piglin sådär. Ja, men jag har aldrig hört om någon som har testat på att göra piglinläsk innan. I Sverige? Det ska bli spännande. Så ska vi SodaStreama? Ja. Då SodaStreamer vi här då. Du blir helt så rädd. Det har varit nog som kalippoläsk, tror jag. Ja, men nu testar vi så här. Ja, det är som ni ser, alltså det är ju kolsyra. Jag tänkte vi kör in lite mer kolsyra för det kan bli lite godare kanske. Vad tror ni det kommer bli gott? Ja. Tror du det? Du då? Det måste vara kolsyra i, annars blir det äckligt. Nu är då vår piglinläsk färdig här. Så vi tar bort SodaStreamer. Kan vi ställa den där borta. Nu ska vi dricka. Nu ska vi prova smaka piglinläsk. Ja. Sådär, så här ser då vår piglinläsk ut. Den ser god ut, eller hur? God. Ja, god. Den svänger mycket. Och det blir kolsyra när vi häller upp. Jag tror att det här kommer bli ganska gott. För piglinen är ju ganska tjock, men vi blandar ut med ungefär hälften vatten. Så jag tror det varit ganska bra blandning liksom. Jag har höga förhoppningar. Ska vi räkna till 3? Ja. Okej, okay. Kör vi en skål. Tack. Skål. Tack. 1, 2, 3. Då smakar vi. Ärligt talat, kära vänner. Det är den godaste läsken jag har smakat. Men det här kan jag testa på hemma. Verkligen tänker jag. Alltså, det här är på riktigt en piglin. Fast med läsk, fast med bubblor liksom. Jättegod. Den får typ så läsk. Var den god? Ja, den var jättegod. Det här kan vara som vår piglin. Ja, fast med läsk liksom. Jag ska nog ge det här 5 av 5. Hur många poäng är det sen? 5 av 5 också. 5 av 5, Katarina då?
5 av 5. Nej, ja. Nej, 10 för mig. 10 av 5. Mm. Det här var mycket. Var det så gott? Ja. Ja, alltså det här var riktigt gott. Ja. Det här är verkligen någonting vi kan rekommendera. Så en varm sommardag, ni kanske inte har någon läsk. Ni har en sodastream och lite pigerin hemma. Och lite vatten. Och en tratt kan man behöva också, fast det är inget måste. Ja. Men ja, vad säger vi nu, Resan? Varför har du inte?